lyssnar inte. Robins maska. Vi är nu nere på Five Seasons. Vänta lite. Gluten överallt. Och ska kolla in deras höstnyheter. Vinter- och höstnyheter. Heter det inte kollektion? Nej, AV17. Jaja. Autumn Winter liksom. Autumn Winter. Liksom. Vi har ju använt Five Seasons i flera år och har ju varit skitnöjda. Och barnen, ja du har till och med på det din älskling strategiskt. Jag har min där barn. Barnen är jämt nu, för det här är rätt säsong för den här. Den är jättebra. Den är skitsko. Jag gillar deras, jag tror det är, jag vet inte hur många år tillbaka, men de har ju börjat för bara ett par år sedan att göra om design, göra om struktur, färger. De har anställt en jättebra designer, vilket gör att kläderna är... Alltså det jag gillar med Five Seasons är att de är både bra pris på dem, snygg design, de håller i kvalitet, och det är bra material. Alltså de använder inte massa skit och de tänker på miljö och de tänker liksom på alla viktiga beståndsdelar när det kommer till produktion och sådär. Vilket jag tycker är bra. Ja. Och det säger jag inte bara för att jag är ambassadör för Five Seasons, utan säger för att jag faktiskt tycker att de är riktigt bra. Och att det är också ett märke som alla kan ha råd med. Och vi har ju faktiskt använt dem i ganska många år nu. Mm. Och vi har inte haft en enda grej som har gått sönder. Inte någonting. Inte en dragkedja, inte där en knapp, med, ingenting. Nej. Där kan vi faktiskt säga, det finns ju mycket dyrare märken som saker har gått till sönder mycket, mycket snabbare. Ja, verkligen. Men vi ska gå in där nu och ni får hänga med. Jag måste ta nässpray för jag är dunderförkyld. Hoppas vi har nässpray. Ja, men jag tror jag har det i min väska. Vi ses där inne. Ciao. Ciao. Ja, jag har kollat. Mm. Här. Till dig. Det är män där, älskling. Ja, fast den här kommer aldrig passa mig. Nej, det är inte vitt först. Den här? Ja, den var jättefin. Verkligen skitsnygg. Vad snyggt var det på armarna. Oj. Fastnar du här också? Mm, den var jättefin. Väldigt, väldigt fin. Jag gillar när jag kör den här melange-färgerna. Mm. Faktiskt. Den här gillar jag. Ja, den var jättefin. Den gröna var mer fin. Mm, men du passar blå i blått. Blått är minst här. Mm. Jag gillar det här. Det här är också något som är nytt tror jag för i år. Vantar. Ja, för mössa hade vi va? Ja. Sån. Men inga såna tjocka mössor utan såna tunnare. Usch, nu kommer ni föra på mitt snörvlande hela dagen. Fy. Vad lämnar du sen? När jag såg Vasaloppet. Mm. Jo, det lär ju ske. Sjukt mycket fint. Jag gillar ju verkligen de här. Så. Den här tror jag Hilla hade gillat. Vad tror du så? Nej, men inte riktigt den här färgen. Det är ju nya färger varje år. Den här hade jag förlåtat blå. Var det inte en sån här? Jo. Eller du har ju fortfarande. Den är ju hemma. Den är göbo. Du har ju en väldigt bra vindjacka på dig idag med. Den här ja. Mm. Den är en lätt. Den är en av mina favoriter. Mm. Ja, vi får vänta in Sara då, får hon förklara lite. Jag är räddad. Ska jag behöva skor? Jag har ju ingen skor. Nej. Jag kollar. Barnen där också. Den här ska jag ha. Ja, och kolla in den här. Första gången i mitt liv jag känner att en grön tröja, det hade ju faktiskt funkat. Mm. Kolla till Halo då. Ja, kolla in det här solariet. Det är ju solariet. Vad är det då? Kolla här då. Den här. Det är precis vad jag behöver, känner jag nu. Mm, men du har ju en CD-kamera. Ja. Hola! Hola! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Nu är vi snart på
Maxi, kan jag säga. Bauhaus. Och ska köpa blommor. Jag vill inte vara helt intryckt. Jag blir lite skev ut när du har det så nära. Se. Ja. Poolhus. Mm. Lille villa. Varför inte liksom? Varför inte? Nu ska vi handla lite blommor inför våran visning som vi kommer ha imorgon. Eller idag när ni ser det här kommer visningen vara. Alltså förra veckan, men fast du kom ju ingen. Nej, förutom att jag blev så trött på mig. Ja, ingen kommentar. Men varför, Robin, vart är du på väg? Men det där är ju bra på oss. Ja, jag ser längre. Men det får inte plats på våran tomt. Ta upp hela tomten. Det gör väl ingenting. Vi måste smatta på taket. Nej, vi ska inte ta upp en hel tomt med ett jävla hus. Jo, en sån blir det. Nej. Taget. Nej, svar nej. Nu vill jag inte vara sådär. Hur ska vi få hem den idag då? Har vi takräcket på? Vi ska inte ha med oss den hem, Robin. Men vi ska in på Bauhaus och köpa blommor nu i alla fall. Och så det blir fint hemma. Blomma, blomma, blomma. Hej så länge. Ja. Lite ordentligt. Trampa ner hälen. Och så svänger du över vid S. Svänger du över till R. Är EU mitt framför näsan på dig? Där. Och smacka på. Och så gör du så att du gör en volt tillbaka. Så du byter varv. Och så byter du varv. Nej, då byter du varv. Sväng hitåt. Där ja, bra. Chloe, är du busig? Ja, ja. På kvällen när du alltid har alltid busig. Pappa köpa. Nu ska vi gå och lägga oss. Ja, pappa. Men... Nu tar jag fram boken. Den som ska vara med och lyssna kommer att lägga sig. Annars får man gå in på sitt rum. Chloe, nakenrumpan Reinhold. Vad gör ni? Vad hände i stallet till då? När vi skulle filma när du reda? Kameran dog. Snark kan man säga. Den har Inger haft. Den har Inger. Alltså? Mm. Hur har ni haft det idag då, Chloe? Vad har du gjort hos Inger idag, Chloe? Måla. Har du målat? Pärla. Och en pärlat? Jag tror inte du gör det varje dag, va? Jo. Alltså? Jag gör det så... Wow! Akta dig, lilla gumman. Akta mamma. Vilka var det som var hos Inger idag då? Jag kommer väl. Och Alvin. Och Harry. Alvin. Leo, Oliver och Arvin. Och en bajskar. Bajsar du på toaletten eller? Ja. Nej. Är du en teaterapa, Chloe? Nej. Så. Vad har du gjort i skolan, Ayla? Jag har trutta.
Nej, det har inte gjort. Jag har... Har du lekit? Det har lekit. Mm. Och för frukterna, då får vi alltid lyx. Då läser de en saga. Åh, mysigt. De är bra, dina fröknar. De är bra. De är bäst. Nu sa det i samtidigt. De är bra, de är bäst. Nej, nu är det dags att sova. Ska ni säga godnatt och ses vi imorgon igen? I smördagen. Nu är det tubkorn till helgen. Tubkorn i Linköping. Men det ska vara jag med på. Chloe ska vara mormor och morfar. Va? Hur många dagar då? Fredag till söndag. Ja, natt i natt i dag. Natt i natt. Tack. Tummen upp, kommentera och prenumerera. Så missa en ting. Ha en jättefin dag. Hej då! Hej då! Tack.